Hej på er, hoppas ni mår bra. Idag får ni ett flashigt intro för fuck, jag är jävligt stressad. Jag har precis spelat in Storytime 2 som jag antagligen redan har släppt, eller inte, jag vet inte fan än. Men jag ska i alla fall bort till Norrköping idag. För vi ska spela in en jävligt cool grej med några personer idag som ni får hänga med på. Så det kommer fett nice. Jag är fett stressad, jag ska stå på mig allting och sen drar jag iväg. Så vi ses snart. Hej! Hej! Oj, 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 det är brevlast! Oj, oj! Ha det bra! All right! Nu jävla måste vi springa! Oh my god! En minut. Det är inte jag hunnit med det här tåget. Så hade jag varit försenad till det här tåget också. Så det är fett bra. Fan, jag känner att jag har fått bättre kondis. Det kanske är tack vare Pokémon Go. Fett nice. All right. Jag är på tåget nu. Holy shit, jag ska alltid springa till tåget. Jag fattar inte det här. Jag fattar inte varför jag aldrig kan gå ut i tid bara. Så nu har jag åkt typ en halvtimme tror jag. Och jag har klippt lite i klippet som jag filmade i morse. Och så här ser det ut när en fil är klippt. Ser ni hur många klippningar där? Men alltså jag lovar det, den där storytimen så den är riktigt bra. Jag känner att det är bättre än första delen faktiskt. Så yes. Så nu är vi framme i Norrköping. Det är nice. Jocke kommer och hämta mig nu. Och sen drar vi och ja, nu, jag tror vi ska käka för jag är jävligt hungrig. Och jag har skaffat lite nya vänner också. Så wow, det är så jävla varmt idag. Holy shit. Jag har bara mörka kläder på mig. Det känns verkligen. Jag har varit i solen i 20 sekunder och det är så här. Det bränns på ordentligt. Men det är skönt, jag ska inte klaga. Tack så jättemycket. Tack själv. Ha det bra. Ha det bra. Det är en sån glass. Det är jo, tack. Ingenting annat. Yes, nej, det är bra så här. 9 kronor. Ha det bra. Gud vad trevlig man. Jag älskar trevliga människor. Ja, om man är trevlig mot folk, då kommer de alltid vara trevliga tillbaka. I alla fall de flesta. Men oavsett, var alltid trevlig mot människor. Det är värt. Det är så värt. Nu ska jag lite öppna glassen och vända på Jocke. Jamen. Right, right, right. Nu är de faktiskt här. What's up, dude? Ni har laddat upp alltså. Oh my god, I have a heavy duty. A lot of guns. Oh, dude, I love that shit. Vi kommer ha fett kul idag alltså. Jag har inte berättat vad vi kommer göra, men jag vill inte göra det heller. Utan ni får se snart. Han har precis visat vatten i värmen, han har inte visat vad vi ska göra. Nej, alltså, men grejen är, det kommer vara någonting med dem. Men ni får inte veta exakt vad. Det kommer vara fett coolt. Ni får se snart, så nu drar vi. What's up, dude? Jo, du har fett med grejer med dig. Alltså så orimligt mycket grejer. Oh my god, alltså det är helt fullt där inne. Okej, vi måste få det att fungera. Nu måste jag hjälpa till. Nu sitter vi i bilen och många säger till mig att jag glömmer mitt bälte. Men ni ska veta att jag alltid filmar först och sen sätter på mig bältet bara så ni vet. Men nu gör jag det bara så att ni ser det. Så, en timme senare. Drowsy, jag hatar drowsy. Jag hatar dem också. Det borde vara genocide på drowsy. Vi behöver en ny Hitler som tar död på alla drowsy. Will he get it? Det är klart han kommer, han har en ultraboll. Yes. Smack. Gotcha. Det är också en drowsy. Men det spelar du också nu? Nej, han spelar på min. Ja. Okej, kolla på den här Pokémon då. Hypno på 908. Oh jävlar, den här var bra. Vi fick Squirtles allihopa! Missade ni den? Är Squirtle rare? Ja, fett rare. Är den? Ja, stack han? Nej. Ja. Oh my god, det är fett synd om er. Nej men skojar du, mitt app kraschade. Alltså seriöst, appen kraschade och min Squirtle har stack. Alltså vad fan. Kom, alltså Nintendo, what the fuck. What the fuck Nintendo. Yes! Han är där! Oh my god! Oh my god! Jag stannar. Nej, det är lugnt, jag har den redan. Level 300, det här är bra shit alltså. Det här är good shit, man. Oh! Det var riktigt bra kast. Kan vi få den på första försöket? Nej. Jag fick den på första försöket! Alltså, dude! Vilken? 100% Squirtle. Första försöket, 300 CP. Va? Ja! Jag fick typ 68 eller något.
Är nu framme vid Jocke. Chilla med Batman, subdude. Vi måste käka, jag är fett hungrig i alla fall. Och sen ska vi ut och rigga inför det vi kommer göra. Jag har Nerf Gun där. Yeah. Vill ni gissa vad vi kommer göra? Ni kan gissa i kommentarerna nu. Ni kan gissa, ni kan försöka gissa. Det kanske kommer rätt. Nu kommer jag hem i alla fall. Jag ska kolla på den här kameran här nu. Ser ni det här? Oh my god. 4K. Där är så här. Där är mer än full HD, förstår ni? Good times. Men nu sitter jag, ska redigera klart videon i alla fall. Och sen drar vi och riggar upp det här stället. Alltså, har ni gissat? Skriv i kommentarerna så gissa vad ni tror att det kommer vara. Okej, vi ska testa den direkt nu så vi kommer ha under aktiviteten där. Alltså, vad fan? Skojar du med mig? Alltså, den är så jävla stor. Den är typ 3 meter lång alltså. Men nu ska vi testa den. Jocke har dragit på en killing spree shoppingrunda. Ni ska få se vad han köpt, alltså det är helt insane. Kolla på det här. Men liksom, vad är det här? Vad är det ens? Det ser fett alien ut. Holy shit alltså. Och en Mac. Alltså se ner skärmen. Oh my god. Den är så jävla bred, ni förstår inte hur stor den är liksom. Här är min arm. Alltså jag tror inte det går att förklara. Nej, alltså den är helt insane. Okej, vi måste dra nu, men jag vill bara kolla hur slithery ser ut på den här skärmen. En sån... Oh my god. Om jag har själva myggorna bara, kostar 7000 styck. Ja, men då kör den där. Så man ska köra med, kan man köra på mina sändare. Kom igen. Okej, nu måste jag gå. Vi har en drönare på plats. Alltså, uff, det här kommer bli så high production. High production. Så. Vi håller på att skicka så här. Det är så här hemligt språk till aliens. Det är morsesignal liksom. Det är det. Ja, det. Vi kan inte göra någonting utan sladden. Man kan såhär fucka ut ljudet i alla fall. Ja, det var det som var. Okej, nu jävlar, nu håller vi på och fixar de sista stegen här för att få den här grejen att flyga. Test startar vi då. Spännande. Mm. Oh my god. Nice. Det är fett awesome. Du krockar inte nu. Jag ska försöka. Hemligheten är att om någonting fuckar upp sig, släpp bara kontrollen. För då kommer den stanna där den är. Okej, okay, nice. Vad är det som styr vad? Du får köra pensionärsmål. Det här är åka framåt, åka bakåt, åka vänster, åka höger. Och den där är upp, ner och snurra. Och där kollar vi, har som booty, booty action over there. Let's get that booty boys. All right, nu har jag testat att köra här, alltså mina vänner. Jag svär, det här är fett roligt. Det här är fett nice, jag älskar det här. Nu har jag en glas. Jag är glad. Alltså, det är en glas. Då är jag nöjd. Det här är god här då. Det här är good times. Nu har Jonna och Alex kommit och de kom med mat. De kom med mat, alltså människor som kommer med mat, det är underbara människor. Älskar vi. Fan vad nice, jag blir så jävla glad. Så nu ska jag äta i alla fall och sen fortsätter vi. Och sen har jag köpt lite olika huvudbonader till varje lag. Ett lag kommer ju då få de här. Snygga. Medan ett lag kommer få de här. Och det tredje laget har inte jag råd att köpa någonting till så de får ingenting alls. Nej, jag skojar, men jag har nog inget till dem faktiskt. På riktigt. Nu börjar banan likna något redan faktiskt. Ah! Holy shit, okej, så vi kommer vara här inne och köra. Ni ser hela bandet här runt omkring. Vi kommer alltså vara inne och köra. Och hörni, så här mitt i, vi har brännäsla. Alltså, ouch! Ouch, man hoppar rakt in i den alltså. Riktigt onajs. Vi håller på att fixa en massa kartonger. Jag är nog sämst i världen på vilka kartonger du har. Vad snabb du är, Jonna. Du borde jobba som så här hemtjänst. Hemtjänst? Jag menar flytt in. Hemtjänst med dig. Det är när man tar fram en gammal. Ja, men det är att man är så här händig med grejer så här snabbt. Det här är utmaning. Vem som klarar att vika den här kartongen snabbast. Mm. Kör! Tjuvstart, lite tjuvstart på Jonna. Nej, jag rörde den. Ladd leder. Ja, jo. Jonna tar ledningen. Vlad, du gräver ju som en jävla grävling. Yay, baby! Nej! Vi ska kontrollera. Bravo!
Oh my god, alltså nu är vi klara med det här. Vi har skjutit sönder varandra. Jag hoppas ni gissade rätt vad vi skulle göra. Vi körde vattenkrig, men med färg. Alltså alla är så jävla döda nu. Kolla Jukes hår. Ni kom tvärsigt. Kolla, det glittrar. Och nu ska vi bara vila och jag vet inte fan vad vi ska göra sen. Vill du hälsa något till tittarna? Vlad är kung och alltså ni måste prenumerera på den här kanalen. Alltså, kung är... Oh my god alltså, oh my god. Tack så fan alltså. Kom igen, kom. Bästa alltså. Fan vad glad jag blev. Tack så jättemycket. Ha det bra. Här är väl Laika. Hej Laika! Hej! Hej! Laika! Laika! Okej, nu jävlar. Ni tror att vi är klara här va? Men låt mig tala om för er. Vi är inte det. För jag ska nu visa hur man kör så här riktigt spjutkast som en Spartan. Så kolla. Alex, det här kallar för Tors vrede. Tor hade ingen vrede alls. Åh, damn, dude! Nice! All right, vi ska ta och bada nu för att få bort färgen, för vi är jävligt färgglada allihopa. Jocke stannade för att redigera, men resten av oss ska dra iväg. Yes, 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 det blir good feelings all around. Det blir fett nice alltså. Nu är vi framme någonstans här, jag vet inte fan vart vi är. Var är vi, Anna? Någon badplats i Norrköping. Yes. Bästa beskrivningen jag har hört, faktiskt. Nu ska vi ner och ta oss ett kvällsdopp efter att ha kört lite vattenkrig. Varning, stenig botten, skadrisk. Dykning förbjuden. Bästa grabbar, vi dyker nu, vi kör, kom igen alltså. Inte hoppa på någon sten, du kommer dö. Är det kallt, Jonna? Ja. Kom då! Dyk inte, dyk inte, dyk inte! Oh. Oh. Riktigt skönt faktiskt. Vad är det här? Här är varmare. Han bara så är lite. Fara! Kom då! Ja! Kom då! Kom då! Kom då! Yeah! Nu har vi badat, det var fett nice! Eller vad tyckte du alltså? Ja, det var fett bra. Jävlar, det var mycket bättre. Det var fett awesome i alla fall. Jag tyckte det var riktigt nice. Det var fett. Väldigt stopp. Riktigt nice. Jag känner mig fett ren nu. Vi har så här använt schampo. Det var så här folk som stod där och kollade på oss när vi så här schampade in oss. Ni vet, de måste ha trott att vi inte har typ så här dusch hemma idag. Alltså ni vet så här, vi får lite donationer via YouTube. Jag har fått 50 spänn idag. Jag har råd med en schampo alltså. Grabbar, kom. Alla får använda. Nu ska vi bli rena. Hur som helst, tack så jättemycket för att ni kollar på den här vloggen. Glöm inte att tumma upp den, för ni vet hur mycket jag uppskattar det. Jag hoppas att ni gör det. Så syns vi i nästa video. Bye bye.